Jag står och diskuterar tekniken här med Roger och man kan alltså göra samma sak med den här fjärrkontrollen som Anders nu rattar. Ja, det kan man göra. Och den här fjärrkontrollen som man har på magen är ju en liten kopia av den här displayen och de här spakarna som finns inne i själva hytten också. Just det. Och det har samma funktioner på dem i princip. Du kan byta redskap och du kan aktivera hydrauluttag och sådana saker den vägen. Det går väl lite långsammare för Anders fjärrstyrt. Är det logiskt? Det är väl en ovana tror jag. För att man är van att sitta i en maskin, då har man ju redskapen framför sig hela tiden. Står man bredvid eller utanför, då blir det ju bakvänt ibland när man står och kör och tittar på grävaggregatet till exempel. Då. Det blir lite extra tankemoment då. Men får man hålla på och träna på det så kommer man in i det där också. Ja, det är fascinerande bara att det går att göra så här med en så här stor maskin, så att man kan köra som en radiostyrd bil. Och det lämpar sig alltså bra i farliga miljöer där det finns en risk för gaser eller ras. Det här tutan, är det du eller är det automatiskt? Det är automatiskt. Jag trodde det var du som var nervös. Ja, det kan vara det också. Det kan vara det också, jag förstår det. Sen vet inte jag, den här klubban, finns den att köpa på Staffare eller? Det tror jag väl. De verkar ju ha allt. Ja, tack så mycket Anders för en uppvisning av fjärrkontrollerad maskin från HUDDIG.